Ska vi välja en gubbe? Får jag trycka på en gubbe då? Vilken ska du klippa? Får trycka? Får jag trycka på gubben? Ska jag trycka? Den ska jag trycka annars. Det här kommer snart. Nej men, han försvann Dennis. Men får trycka igen då. Jag trycker igen. Nu kommer han. Oj, vad ska vi ta på nu då Caspi? Vad ska vi ta på? Bilar bakgrunden, ja, så. Nej, det var bilar. Det var bilar i bakgrunden. Klipp honom. Oj, vad du kan klippa, Caspi. Bra! Duktigt. Det klipper också. Så, ska vi börja bläddra? Ska du bläddra? Ska du spraya lite så? Här, sprayflaskorna. Vad tycker du om? Spraya är roligt, kan spraya. Med huvudet också. Oj, vad blå hår han var. Titta. Det tar man en färg som grön, kanske. Vad ska han ha brun? Nej, svart. Ja, nu sprayar. Vilken stil det här, Caspi. Oh, vad fin han var, titta. Så, ska vi duscha honom också? Vänta, hur gjorde man det då? Här, duscha han. Kan du det?